Då ska vi se, då ska jag lösa den här ekvationen. 5 sinus 3x adderat med 2 cosinus 3x lika med 0. Och då gör jag på ungefär samma sätt här. Jag tar och subtraherar här då cos-termen här. Så jag subtraherar 2 cos 3x här. Så jag subtraherar 2 cos... 3x där. Så det jag får här då, det är 5 sinus 3 x är lika med 2cos3x. Och sen så dividerar jag båda sidorna med 5 här. Så då får jag den och den att försvinna. Och då får jag helt enkelt bara sinus 3 x här. Lika med minus två femtedelar. Jag väljer att skriva det som ett bråktal. så här. Som ett rationellt tal multiplicerat med cosinus 3x. För när jag har multiplikation och division så spelar ju ordningen som jag gör det här ingen roll. Och sen då så dividerar jag båda sidorna med cos 3x. Eftersom båda innehåller, den här vänstersidan innehåller också 3x. Så då får jag cos. 3x här. Och Då ser jag sinus genom cosinus, det är ju tangens. Så här på vänstersidan så får jag tangens. För 3x är lika med minus två femtedelar. Och sen så tar jag arctangens på båda sidor. Så då får jag att 3x är lika med arctan. Det här minus två femtedelar. Plus. 1 gånger 180 grader. Eftersom periodiciteten för tangens är 180 grader. Så det jag gör då, är att jag går till 1. Och så sen så tar jag arktang, alltså tan-invers kanske ni säger. Parentes minus 2 delat med 5. Slutparentes lika med. Och får då det till minus 21,8 grader. Så jag får här då att 3X är ungefär lika med, kanske vi ska skriva eftersom jag gör en avrundning här, minus 21,8 grader plus 1 gånger 180 grader sådär. Och sen då så dividerar jag allt med 3 för att få veta vad X är. Så där är det är delat med 3 där, delat med 3 där och delat med 3 där. Då får jag att x är ungefär lika med 21,8 genom 3 som är ungefär då minus 7,3 grader plus 1 gånger 180 genom 3, det är 60 grader. Så svaret blir då ungefär lika med minus 7,3 grader plus 1 gånger 60 grader. Sådär, då tänker jag pausa inspelningen och så visa hur jag löser det här på min räknare.